alltså nu kan jag tyvärr under inga omständigheter avslöja något om vårt första gig. Men det är den stora Melodifestivalen på TV! Kan du haja det? Ah, yes sir! Wow, kommer du spela för en riktig publik och allt? Alltså, nu kan jag dessvärre under inga omständigheter avslöja något om vårt första gig. Men det är den stora Melodifestivalen på TV! Och vi vinner 10 000 kronor! Alltså, nu kan jag dessvärre under inga omständigheter... Tjena! Hur går det? Det går bra. Men du, det här med att dubba film egentligen, ja. Hur går det till egentligen? Ja, det är ju så att du sitter här med dina lurar och så har man ett manus och så följer man. Så står det Harry här, vad han ska säga, och så tittar du på skärmen. Och så gäller det att följa vad masken gör, hans rörelse. Och så, det gäller att tajma lite. Aha. Men man kommer in i det ganska snabbt. Men du, hur kom du på rösten till den här dagmasken Harry? Jag satt och kollade på Mask och tyckte att han var en ganska skön person. Så att han ska vara lite ljus. Och jag har ju väldigt ljus röst. Jag tänkte, vi kör honom lite ljus. Så Harry låter ungefär så här. Men Nisse, är det inget annat än det här livet som du drömmer om? Finns det inget annat som du vill göra? Här uppe ligger han. Vi startar discoband. Okej, grabbar. Nu kör vi. 1, 2, 3. Men du, jag har hört att hela EMD är med och sjunger dessutom. Kan inte du ge oss ett smakprov? Ja. Don't blame it on sunshine, don't blame it on moonlight, I don't blame it on the good times, woo! Blame it on the boogie, woo! Grymt! Mm. Men du, det är ju ändå dagmaskar den här filmen handlar om. Yes. Är det okej om jag ställer 3 snabba? Absolut. All right. Vad äter dagmasken? Oj, jord? Löv. Löv. Hur lång kan världens längsta dagmask bli? 30 centimeter. 3 meter kan världens längsta. Den finns i Australien, så tack och lov inte i Sverige. Vilken är dagmaskens värsta fiende? Människan kanske. Kanske, men om fåglar har jag kollat upp. Är det fåglar? Ja, fåglar. Men kan inte du lära mig lite hur man gör när man dubbar film? Absolut. Men du vet att det är lite hemligt.